Den långa vintern har gjort att fritidshusmarknaden än så länge inte tagit fart på allvar. Och trots att bostadsrätter och villor på vissa håll i landet drabbats hårt av minskad efterfrågan till följd av de sämre tiderna, menar mäklare som DTV pratat med att marknaden för sommarstugor är fortsatt stabil. Finanskrisen har väl inte påverkat det något särskilt. Fritidshusägare är mycket mindre belånade för det mesta än vanliga bostadsägare. Däremot kan man väl säga att inslaget av utländska intressenter i våra områden på västkusten och i södra Sverige, de har ju märkt ett större intresse från utländska spekulanter. Och precis som vid försäljningar av villor och lägenheter är det mycket att tänka på både för säljaren och köparen. Klart står dock att vi svenskar blivit mer bekväma av oss och att dusch och toalett numera ett måste för många köpare. Dessutom tycker många att de mindre sportstugorna på mellan 30 och 40 kvadrat är allt för små. Säljare som inte förstår att ordna till de här sakerna, de får ju sämre betalt. Och letar man efter ett klipp är det precis det man ska leta efter. Alltså kanske en fritidstomt med ett enkelt hus på där planbestämmelser och annat gör att man kan sätta ett större och mer modernt hus på. Så det är väl det sättet man kan göra en hygglig affär.